En liten systemdemo, 2-3 december. Om vi går lite närmare så ser vi att nätverket hemma 2 är på. Vi har inte så mycket täckning, där kom det lite mer täckning. Varför vet jag ej. Jag trycker bort den här bilden. Vi går in i Sonos. Vi står nu på vinden, men det kanske vi kan förstå. Jag har iPaden på tv-bänken. Där kom Sonos igång. Jag försöker byta från badrum till någon annan zon. Jag hittar sovrum. Jag sänker ljudet. Jag stänger av. Där stängdes det. Vi går in i iViewer 4. Vi väntar på att den ska komma igång. Det verkar inte funka speciellt bra. Vi går ur. Vi dödar iViewer 4. Dödar Sonos. Tillbaka. In. Prova iViewer 4 igen. Stone dead. Prova Sonos igen. Söker efter ditt Sonos-system. Söker, kollar om jag finns inom räckvidd. Jag har inte rört mig en millimeter. Står på exakt samma ställe som nyss. Funkar fruktansvärt dåligt. Ja, en vanlig dag i mitt liv. Tack, hej.